Dotter av luften och dagen. En naken själ i vårens första dopp. Längtans eld ger vattnet sin mjuka krusning. Viker sig älskligt för hennes ångande kropp. Likt Thalassa, dotter av luften och dagen, sluter hon på oss i sitt väsens förföriska famn. Fångar hans droppar av liv på sin tunga. En död ocean återfödes i ömhetsbevis. Öppnar orädd hjärtats sorgtunga portar. En naken själ smakar sältans äggande tillit. Smeker dess heta låga till utgjutelsens rand. Ur hennes älskande sköte föds kärleken Halia. Älskarinna av Poseidons manbarhetskraft. I varje våg fortplantas åtrån in i extas. Att smeka den som låter sig bäras av havet. Handlöst ägas av livfullhetens älskogsbegär. Knäböjd i vördnad för lidelsens håg. En naken själ, förlöst ur skuldens bojor, kittlas av gudar och nymfers säd, invigs att älska och älskas in i ioner av lustens flöde, förförs i passionens trygghetsarmar, inandas vilddansens mättade essens. I evig tidvåg förvaltas den erhållna kraften, en är unik att se den sanning hon bär i havsgudens håv. En naken själ med solglittrets droppar, lekfullt spelande mot åhågad hud, darrande läppar mot älskarens andetag. Redo att bära den skänkta evighetsflamman, föras och förföras till livets lustfyllda hågnad. Rida förusa skummande vågkam, befruktad med lockelsens gungande höfter, reste sig havsgudens fruktbarhetsvira. Min nakna själ finner i minnens brunnar hågkomstens dofter av äggelsens sal. Självvald tumla i frestelsens beslöjade trans, förtöjd av frihetens lustfyllda kedjor. Sluka pulsar glödande elixiriska saft, beredvilligt lyftas av hjärtats betagenhet, redo att följas i sinnlig person. Min nakna själ ur luften och dagen är stigen att älska och älskas exakt som jag är.